شالوم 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 بيتسب إغزابير أملاخ كميت أن يحكم شالوم Guds församling, Guds frid till er. نقوس لذا حلف زولوز بروغرام كمي حديركم. Eftersom det här är på morgonen, hur har ni sovit? إذا نقو ناي معلت نكافو لك عادي. Och det här är dagliga ordet som vi delar. زبلت أقال نزبلت معلت زبلي. Och det är det bästa ordet för den bästa dagen. بمزحف دما كل جزء ورح نوصينا. Och vi tar ut det genom den här boken varje månad. سلازا خبزا مزحف يخكافلكم. Så jag kommer dela från den här boken. إذا مزحف بإيدكم دي أتوت بزب تحت زولو أدراشانا كونتاكت جيركم نعاكم نعرفتكم نمحازتكم أزوزلنا حتى نصدلكم. Och ni som inte har fått tag på den här boken, skicka till oss med den information som finns här nere, så kommer vi kunna skicka den till er så att ni kan dela till er, era vänner och er familj. أوش تهاجر لهم كأوش تهاجر وتأزل لهم كنسدلكم. Ni som befinner er i landet och även utanför landet, vi kommer kunna skicka den till er. كل بنات إيه. Allt är fritt. جنزا مزحف زي أنا جيزي بتجرني أطرح هذا. Men den här boken är endast i tillfället på tigrinja. توم سفيسكات راح تزاربوا نجيزيو بيوتيوب تخاطروا. Och ni som kan endast svenska, ni får ta del av det YouTube-kanalen tillfällig. إذا مزحف بسفيسكا مسجبرنا خا بخلتي تكاطرنا. Och när vi har översatt den här boken på svenska så kommer ni kunna ta del av båda. سلزلومي شاد شيء معلتينا بتحنا زلنا. Så idag är den 6:e dagen. كم لبامات جيزي عدقنا نمالا لسيلو نيلومي. Och det är att förvalta din tid i vishet. ريخم جيزي لبام سبيدليو. Tiden vill ha visa personer. جيزي تبابينيا سبيدليو. Tiden vill ha visa personer. أبهيوت اتزخبر أملاخ زهبنا gift جيزي. I livet, det värdefullaste gåvorna som Gud har gett oss, det är tiden. كل السب 24 ساعة اللوية. Alla människor har 24 timmar på en dygn. جن كل السب أب 24 ساعة تصبغ يتكأمي مالت هيكون. Men det betyder inte att alla människor använder sina 24 timmar på ett bra sätt. مصحف قدس أب إفيسون معرف حبوشته. I Efesierbrevet kapitel 5. كم زيبل. امبارسي كنياتو كفي إمو جيزي عديكم كم لبامات امبار كم عاشو زي كونه كمي بتنقى كم اتمالالسو تملكتو. Så i vers 15-16 står det: Se alltså noga till hur ni lever. Allt att ni inte lever som ovisa människor utan som visa. Ta väl vara på varje tillfälle, ty dagarna är onda. ريخو جيزي لبام تتقامي انت رغيبو كبر وتسيئت يمتسيو. Ser ni, om tiden får tag på en vis person, den kommer kunna producera värdefulla saker. جيزي تبابنيا وانا انت رغيبو تصبو ريزالتنا هيوت يمتسيو. Om tiden finner en väldigt värdefull person, den kommer kunna producera värdefulla saker. ريخو جلا اب جيزيهم دراغيستي خونو. Vissa personer i sin tid, de blir drogberoende. جلا اب جيزيهم اب حما اسرح يوافرو. Vissa personer använder sin tid på fel platser. جلا اب جيزيهم دخاتات يخونو. Vissa personer lever fattiga i sin tid. جلا جن اب جيزيهم وصيتاويان يخونو. Men vissa personer blir fruktsamma i sin tid. جلا جن اب جيزيهم فرياما يخونو. Och vissa blir väldigt som förvaltar sin tid på bra sätt. اتفللي افتي جيزي يكونن. Skillnaden är inte i tiden. اتفللي ابتوم سواتيو. Det skillnaden är i människorna. مخنياتو تجيزي حديو. Och det är för att tiden är samma. نتجيزي زم حدرو سوات جن حدي يكون. Men de som förvaltar tiden är inte samma personer. جيزي كاب املاخي خاتقبلو. Tiden får du tag från Gud. جن نسخي خاتم محدرو. Men det är du som förvaltar det. سلازي نجيزي خا كميتم محدرو. Så hur du förvaltar din tid, بقوي يزوسن اب جيزي خا انتاي وصيت كم تمص. det är så du kan testa vad för resultat du kommer få. سلازي بجيزيهم تتصاوتون تخونكم. Så om ni leker med er tid, بمصايخم من بهيوتكم انت تتصاوتون. det är er framtid och era liv ni skojar med. جيزي انت تتقيمكم له. Om ni använder tiden bra, حلمكم رأيكم كم زخون كتقبروت هوليكم. då kommer ni kunna fullborda er vision och dröm ni har. رأى لكم. Har ni vision? علامة لكم. Har ni plan? ميشن لكم. Har ni dröm? إذا سلسة نجارات. De här 3 sakerna, أب جيزيكم يكم تفتسمو. det är er tid ni kan fullborda dem. رأى لنيلكم. Om ni ser jag har vision, نتايمكم بقبق مانيج ديت تقبرون تخونكم. men ni förvaltar inte er tid på bra sätt, då har ni gått förlust. نرأيكم ما يتبصحونيكم. Ni kommer inte kunna komma till er vision. نعلامكم ما يتبصحونيكم. Ni kommer inte kunna uppnå er dröm.
هيوت حنت جزية Livet är bara en gång. سؤالكم نورمال نابرايت مبرو Låt inte er bara leva en vanligt liv. don't live for nothing Lev inte för ingenting. نعلاما نبرو Lev för en vision. برائي نبرو Lev i dröm. أملاخ زخون سبيشال نجر أوشتهم أميتهم Gud har lagt något speciellt i dig. نعو ديسكافر كيركم رهبو Forska fram det och lev för det. نعو خاجيزيهم إنفست جبر Och lägg din tid i det också. اتدبلت أبجيزيهم لبامات زبهانو De som kallas visa i sin tid, من يوم ديل كوموني om ni frågar mig vilka är de? أبجيزيهم فقط أملاخ دفولتو سبات Det är de som vet Guds vision i deras tid. مصحف قدس كم زي بالأب إفيسون حمشت عسر شوعته I Efesierbrevet kapitel 5:17 ما أنت زي اتفقاد قويتا أنتاي مخانو أستوعلو أنبر عياشو أيتخونو. Och det därför står det, var därför inte oförståndiga utan förstå vad som är Herrens vilja. ريخم أب جيزيهم نا أملاخ فقاد نخد فلتو جيزي عديكم نا أملاخ ديتبون دحركمكم عياشيخم. Så i er tid, om ni inte ger och är förståndiga för Herrens vilja, då är ni dåraktiga. نمصحف قدس خون جيزي نتشرش خون جيزي ديولكم من دحركوينو عياشيخم. Om ni inte har tid för Guds ord eller till församlingen, då är ni dårar. مخنياتو نتزبلت صفلتت نعود خون جيزي يقولكم. För ni har inte för det bästa som kan förvalta er tid för det. إيسي نتصلت جيزي ديولكم سوات ندحركمكم عياشيخم. Om ni inte har tid för bönen, då betyder det att ni tänker dåraktigt. كنصلي كلنا När vi ber, مصحف قدس كنمهر كلنا när vi lär oss Guds ord, بيت أملاك كنقوي كلنا när vi springer till Guds församling, جيزينا نطفو يكوننا ندلنا vi kastar inte vår tid bara, نتقامو لينا سلنا vi använder vår tid. مخنياتو أملاكي بزبلت أن هيوت كمهر الناس خير. Och det är för att det är Gud som kan lära oss det bästa i livet. مزمور داوي 9 I Psaltaren 90, عسرت غلطة i vers 12, ጥበበኛ ልቢ ምእንቲ ክረክብሲ መዓልታትና ክንቆጽር መሃረና. det står, lär oss inse att våra dagar är räknade så att vi får visa hjärtan. መዓልታትና ክንቆጽር መሃረና እንታይ ማለት እዩ? Vad menar han att vi ska kunna räkna våra dagar? ንመዓልትናስ ብግቡእ ፕላን ክንገብሮ መሃረና እዩ ዝብል ዘሎ። Det här menar att vi ska kunna använda våra dagar på bra sätt. ይሲ ኣምላኽ ጥበብ ይበካ እዩ ንመዓልትኻ ከመይ ጌርካ ፕላን ከም ትገብሮ። Gud ger dig vishet hur du kan förvalta din dag på bra sätt. ንመዓልትኩም ፕላን ግበርዎ፣ Planera era dagar. ንሰሙንኩም ፕላን ግበርዎ፣ Planera din vecka. ንወርሕኩም ፕላን ግበርዎ፣ Planera din månad. ንዓመትኩም ፕላን ግበርዎ። Och planera ditt år också. እዚ ኩሉ ክትገብሩ ግን Men för att ni ska kunna göra allt det här, ኣምላኽ ጥበብ ይህብ እዩ። och Gud ger vishet för det. ራእይ ክህልወኩም ኣሎ። Ni behöver vision för det. ኣምላኽ ግዜ ሂብኩም ኣሎ። Gud har gett er tiden. ንራእይኹምን ንዕላማኹምን ክትፍጽሙ ይሂብኩም ግዜ። Och han har gett er tiden för att ni ska kunna förvalta er dröm och vision. ስለዚ እቲ ክቡር ግዜኹም ኣብ ዘይረብሕ ነገር ኣይተቐምጥዎ። Så förvalta er tid på bra sätt. Kasta inte bort det i det som inte är bra. ግዜ ብባህሪኡ ንሕማቕ ነገር እንድሕር ሂብካዮ ሕማቕ ሰብ እዩ ትገብረካ። Tiden i sin egen natur, om du förvaltar det i dåligt, den gör dig till en dålig person. ሎሚ ደኳትር ተባሂሎም ብፅውዑ ዘለዉ፣ De som kallas doktorer idag, ፕሮፌሰር ተባሂሎም ብፅውዑ ዘለዉ፣ de som kallas professorer, ኢንጂነር ተባሂሎም ብፅውዑ ዘለዉ de som är ingenjörer, ካበይ ማምፂኦም ዝስም? vart har de fått det här namnet ifrån? ግዜኦም ንዕኡ ስለ ዝሃቡ Och det är för att de har gett sin tid åt det, ግዜኦም ከዓ ከምኡ ዓይነት ስም ኣምፂሎም። och tiden har gett dem det namnet också. ስለዚ ህይወትካ ነቲ ንግዜኻ ትጎይ ዝመስል Så ditt liv ser ut till det du ger din tid till. ኣብ ግዜኻ ለባንኩም። I din tid var vis. ንስኹም ብሉፃትን ብሩኻትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. I love you so much. Vi älskar er. Shalom.